Måns Karlsson, 3 poäng med hem från Varberg i går kväll. Hur känns det så här dagen efter match? Känns mycket bra. Kändes bra igår att vi kunde vända ett underläge. Det stärker oss. Och även att kliva in i den här perioden som vi gör nu med 3 matcher på kort period, så är det jäkligt skönt att få med sig den första av de 3. Så att vi kan rulla vidare på det liksom. Det har varit tungt att komma hit idag och inte fått med oss alla 3. Vad tyckte du fällde avgörandet igår som vägde över till fördel Öster och 3 poäng hem till Växjö? Jag tycker väl egentligen att vi är väldigt... Vi har tålamod i det vi gör. Vi har kanske ingen jätte... Det har vi inte. Vi öppnar inte särskilt starkt varken i första eller andra. Men efter de kanske 10-minutersperioderna i båda där så tycker jag att vi maler på och vi gör det vi har pratat om innan matchen och skapar en hel del chanser. Och till slut får vi utdelning på det också. Vilket ja, kändes bra. Vi var aldrig riktigt oroliga igår. Sådär. Utan det kändes som att det här har vi. Det kommer komma. Bara vi fortsätter. Och det gjorde det till slut. Så det var skönt. 5:e raka starten och 5 raka 90-minuters matcher för din del. Sista 3 som mittback. Hur känns det för egen del för tillfället? Det känns... Känns bättre och bättre. Det är kul att lira vänsterback, men det är roligare att lira med mittback. Absolut. Jag har haft lite problem på... Egentligen som... Ligger i från förra året. Med min baksida. Och det... Känns bra nu och sådär. Så att det är jättekul att spela. Nu blickar vi fram mot ny match som du sa, det är intensivt här. Tisdag väntar Gais hemma. Vad förväntar du dig av Gais och den matchen? Det blir en tuff match, tror jag. De är säkert revanschsugna efter deras senaste tapp mot AFC, om jag inte minns fel. Och vi har en ganska tuff match mot dem här inne i vintras. Jäkla derbykaraktär på den matchen. Smäller på rätt bra. Så det kommer nog smälla på rätt bra på tisdag också. Och förhoppningsvis kan vi ta 3 poäng även då. Även på hemmaplan.